Tjenare, ja, det är sheriffen här i en annan skepnad, om man säger. Jag tänkte ta upp en grej här som en följare sa till mig här, angående sjukvården och deras löner och så vidare, och regionstyrelsens ordförande, Johnny Magnusson, och deras beslut. Jag ska läsa upp det här. För det här, det tar ju en stund, för det är ganska långt. Jag hoppas att jag överkänner med det och orkar lyssna, för att det är värt att ta del av och fördöma de här jävla politikerna. Själv skulle jag veta, försökte jag på reda på och kolla på Wikipedia vad han tjänade själv, Johnny Magnusson, men han har nog ingen dålig lön. Men det går bra att skälla ner för andra. Men jag ska läsa det här så får ni höra vad det säger. Det börjar med här... Sjuksköterskor orättvis coronabonus i Västra Götaland. Det som hade kunnat blivit en efterlängtad gest av uppskattning har istället en stor besvikelse för många vårdanställda i Västra Götaland. Många av dem som har kämpat med skyddsstrejk och så vidare. Nu ska vi se här. Men långt ifrån all vårdpersonal som vårdat covid-patienter på coronabonusen. Specialsjuksköterskan Torsten Hultqvist är en av dem som slitit i sjukhusutrustning och som trott att han skulle få ersättning. Här har man slitit och blivit lovad någonting och så får man ingenting. Hade det sagt det från början att ersättningen bara var för covid-IVA, då hade jag bara varit glad för mina kollegors skull. Jag tycker inte att vi ska ställa grupper mot varandra. Vi är sjuksköterskollektiv som försöker få bättre villkor. Man ska vara glad för de grupper som får det, även om man själv inte får det just nu, säger han. Ett tillagt ord har ändrat allt. Torsten Hultqvist jobbade på barnintensiven på Drottning Silvias barnsjukhus i Göteborg under våren. Han hade till och med fått bekräftelse från mejl från regionstyrelsens ordförande att han skulle få extra pengar. Men varken han eller kollegorna fick det. Jag läser att det inte kommit med skrift, jag vet inte vad det beror på. Men i alla fall är regionsutredningen kompletterat med ett ord på enheter som endast behandlar inledande smittsam covid-19-patienter. Därmed räknas inte barnintensiven eftersom även andra patienter vårdas där. Om Torsten Hultqvist hade fått bonusen skulle det ha inneburit ungefär 4 000 kronor extra. Han och kollegorna som jobbar fick fler pass i skyddsräkningar med covid-sjuka barn som säkert hade kunnat få femsiffriga belopp. Men pengarna är inte lika mycket orsak som i princip. Ett ögonblick bara. Ja, det är jag igen. Jag var nere och kollade med min tagg, men den funkar inte. Då är det fel på min tagg i så fall. Ja. Ja, men då kan jag kanske åka och fixa med datan då. Ja. Om Jocko han är inne, jag vet inte. Han har gjort det förut. Jag har ju både till 8, 7, 6 och 5 har jag. Ja, okej. Okay. Men jag ringer lite senare. Han är ute på fältet. Ja. Han börjar gå in via datorn och programmera den i så fall då. Ja, det löser vi. Ja, jättefint. Tack för att du ringde. Tack. Hej då. Hej. Hej. Ursäkta mig, mina vänner. Jo. Ska vi se. Han hade kollegor jobbat på flera pass i skyddsräkterna. Men pengarna är här. Min ilska ligger i att Sorgen ska verka försöka runda ett beslut som regionstyrelsen har tagit. Regionstyrelsen hade en supertydlig formulering som inte kunde kändes förhandlingsbar, säger han och fortsätter. Det är flera som har sagt upp sig från barnintensiven. Jag är en av dem. Detta är inte grundanledning, men det gjorde mig inte mer sugen på att stanna kvar. Det är inte klinikens fel, utan det ligger högre upp. Men det här är inte ett sätt för Sorgenska att behålla vårdpersonal, säger Torsten Hultqvist. Vårdförbundet på Klärskott. Vårdförbundets ordförande i Västra Götaland, Ann-Karin Höglund, anade oro redan när regionstyrelsen meddelade sitt beslut. Jag tänkte, oj, det här blir inte roligt. Det blev ju inte heller, säger Ann-Karin Höglund.
Hon syftar bland annat på många medlemmar inte känner sig till att regionstyrelsen tog beslutet helt utan vårdförbundets medverkan. De körde tydligen över vårdförbundet, de bara kör på. Medlemmar på alla nivåer ringer upprörd och presterar till facket. Lokalt förtroendevalda på själv på arbetsplatsen. I grunden var tanken god för att det blev fel. Var man än har dragit gränser så hade det blivit orättvist för dem som inte fick det, säger Ann-Karin Höglund. Oavsett vad vårdpersonen jobbar påverkas det av covid-19. Till exempel när de måste täcka upp sina kollegor som är sjuka eller går in i covid-världen. Så jag fattar inte varför skriver ut riktigt. Ja, det var i stora drag. Det här ska se här sen. Jag fortsätter här. Jag brukar hoppa över några streck som inte jag kunde läsa den. Men enligt regionstyrelsens ordförande Johnny Magnusson var tanken vid beslutsfattandet att precis alla som jobbar med KB-sjuka i skyddskläder skulle få ersättningen. Regionstyrelsen formulerar inte gränsdragningar för enskilda HR-områden. Det är det som står i frontlinjen som jobbar i skyddsutrustning hela dagen som ska få pengarna. Det var det muntliga som gick till HR, sedan fick de skriva riktlinjerna, säger Johnny Magnusson. Han säger att regionstyrelsens förståelse skulle få kritik för gränsdragningen men att det hade blivit mer diskussion än han räknade med. Jag förstår att personerna är missnöjda, samtidigt har jag svårt att se hur man ska lösa det. För skulle vi ge ersättning till alla så skulle det bli allt för stort antagande. En så stor ekonomisk belastning klarar vi inte. Det är som vanligt, ska alla ha det lika dåligt eller ska någon få det bättre? Ska alla ha, då är det löneökningar. Det är någonting helt annat, säger Johnny Magnusson. Vad tänker du om att ersättningen kan jag anställa känna att en person covid är mer värd än en annan? Speciallistutbildade på mer betalt. Den som jobbar mycket obehag i kronor och öron högre lön. Löneskillnader finns ju och det tycker jag ska finnas, säger Johnny Magnusson. Ja, gott folk, vad säger man om detta? Jag ber om ursäkt för samtalet som kom in men jag var tvungen att säga det. Vad säger man om detta? Jävla politiker som inte ens pratar med facket och förhandlar med facket om detta. De bara tar sina egna beslut och skickar ut och så är det bra sen. Min fråga är, jag undrar mycket han håller lön den jäveln själv. Det är för jävligt det här. Om när folk säger upp sig, jag förstår att de säger upp sig. Det ska inte vara skillnad att jobba i med om det är med barn eller om det är vuxna med covid-19. Vad är skillnaden? Det är ju liv som liv. Om det är stora liv eller små liv. Det är ju fan inte klokt alltså. Och nu ska han sluta. Han ska inte ställa upp i valet nästa gång, gudskelov. Men det kommer alltid en ny jävla idiot efter honom. Men man skulle ju bombardera honom med mejl och trakassera honom för detta. Ett sånt jävla svin. Men den är ju blå också. Ett jävla blåbär i skogen. Ha? Ja, så är det. Man blir ju så jävla förbannad. Jag blir vansinnig. Och det var en, som jag sa, en följare som tog upp detta. Och jag måste hänga på. Och jag gick in och kollade och sökte på han då och fick fram detta då. Ja, jag tycker det är bedrövligt. Fy fan, vad sorgligt det är alltså. Där ser man vad folk är värda som jobbar och offrar sina liv. Familjer blir skilsmässa på grund av att de jobbar så mycket med det här covid-19. Och så får de inte det. Ett jävla tack för det. De spelar ut gruppen mot varandra. Det är skrämmande. Ja, ursäkta mig. Tyck gärna till folk. Gott folk. Tyck gärna till. Kommentera. Och prata gärna med varandra om detta. Bombardera han Johnny Magnusson med mig så det bara skvätter om det. Vi säger så mina vänner. Tjingeling.